Färjestads andra femma med Tore Wikingstad och Trond Magnussen jämte svenske Niklas Sjöqvist dominerade som sagt stort mot AIK senast, men höll sig precis som övriga Färjestad tämligen anonyma i matchens inledning. Istället var det Västerås som omgående tog kommandot. I den första minuten teckning och skott direkt. Mattias Holmstedt, men Vesa Toskala i FBK-målet visar prov på snabb reaktionsförmåga. Wik skulle få fler möjligheter. Fem minuter in i matchen. Focken utvisar för Färjestad. Henrik Björkman. Inget mål för Västerås i powerplay, men så åker Henrik Renberg ut och man får en ny möjlighet. Daniel Rydmark. 1-0 efter 9:24. Assisterad av Roger Jönsson och Johan Molin. Rättvist för Västerås som dittills haft stort puckinnehav, men sedan tog gästerna över och började leva upp till de högst ställda förväntningar som fanns före säsongen. 1-0 i paus, Färjestads tränare Gunnar Johansson. Ja, det vi har presterat bra det är att vi har haft ett jäkla bra anfallsspel så här långt. Däremot så har vi försvarat oss, det är lite oroligt och blivit lite hård här och där, och där måste vi rätta till. Men nu har ni fått några poäng, lite arbetsro. Ja, över en match i alla fall. Den andra perioden börjar i ett rasande tempo. Roger Rosén till Mikael Pettersson. Anfallet efteråt blir Färjestad, så Andrei Lolin slarvar. Och nummer 19, Peter Nordström. Efter halva perioden, Pettersson igen. Aktiv för Västerås. Till Joakim Lundberg. Och visst blir det mål. Färjestad spelar överallt, men ändå 2-0 efter 9:49. Inte lika rättvist som 1-0, men man stressade FBK och gav dem inga lägen att avsluta. Istället gör man det själva en tredje gång. Paul Andersson Everberg till Johan Molin. Och 3-0 efter 13:27. Stackars Vesa Toskala helt ensam i Färjestadsmålet. Ställningen står sig perioden ut. Och den tredje inleds med bra Färjestadsspel. Tore Wikingstad till Marko Jantunen. Tillbaka till Wikingstad. Men Magnus Eriksson räddar Wik ytterligare en gång i den här matchen. 13:50 in i perioden. Henrik Björkman till Roger Rosén. Kämpar och sliter. Behåller pucken till Johan Molin. Men det blir ingenting den gången. Istället med dryga minuten kvar av matchen. Färjestad i offensiv zon. Mattias Johansson till Christian Berglund som kom in i början av den andra perioden. Förlust för topptippade Färjestad, vinst för bottentippade Västerås med 3-1 i Rocklundahallen ikväll. Vi ger dem tre mål för krav. Det bjuder vi på. Det gick inte direkt som du hade tänkt dig. Nej, jag hade inte tippat 1-3, det är ju riktigt. Vi måste spela bättre i fortsättningen om det ska bli något av där. Ja, framförallt så måste vi ju göra mål. Jag menar, vi är ju överlägsna i andra perioden och gör inte ett mål. Vi vinner skottarna med 16-4 och får 0-2. Det är ju bedrövligt. Så det är extremt glad var han inte, Gunnar Johansson. Västerås vinner alltså 3-1. Daniel Rydmark, Joakim Lundberg, Johan Molin och Christian Berglund. 3-1 målet, en lilla trösten där. Magnus Eriksson, Västeråsmålvakten, Roffe, mycket duktig. Stabil Stockholmskille från Hammarby IF, samma klubb som jag är fostrad. Mm. Det är kul att det går bra för honom. Det går bra för någon ifrån den klubben. Nej, så är det faktiskt inte. Okej, vi har ju full...